Mackan, tillbaka i spel i LHC-tröjan. Hur var det här? Ja, det var jättekul. Jättekul att få spela första matchen och få den gjord. Tycker ändå att det känns helt okej och får man lite kvitto vart man står just nu. Så det bara bygga vidare på det. Det blir förlust, 3-2. Hur ser du på matchen? Nej, det är ju aldrig kul att förlora. Jag tyckte... Ja, det är svårt just nu efter match. Jag fokuserar ganska mycket på mitt egna spel. Men jag tyckte det var en bra kamp. Två lag som jobbar väldigt hårt och var väldigt bra i både powerplay och boxplay. Så. Om vi går in och pratar om ditt eget spel. Vad ger du dig själv för omdöme efter den här matchen? Nej, alltså en helt okej match för att vara första matchen. Och som sagt, väldigt kul att få spela igen och bära Linköpings loggan här nu. Så nej, det är bara att bygga vidare här nu så ska det bli bra här. Ja, var lite extra pirrigt när du drog på dig matchtröjan inför uppvärmning? Ja, men det är klart det var det. Det var ett tag sedan. Så nej, det är alltid kul att dra på sig LHC-tröjan.